سلامات كم يكنيكم مساهم زلخو هاجري لو ما أنت دماني لك كمتي أبز حلفة جميرنا زلنا ناي قانق عشورين بتقرني عن لاك بركة تمرتناتو ما أتسألتهايو قلا كنر لو ما أنتم كم ناكل جزء أبز حلفة سمون بزخون تكنيكا وتساقم سلا زي متأخم يعني تهنا حتتكو أبزنا لو ما أنت دما مست användbara svenska fraser för konversation زبل ويدماني نزررب زحجزنا fraser حركات كمون قالاتن بشودن تماكن دست زخونو مالتي سوسان شمونتن زخونو نزررب زحجزنا حركات ويدماني قالات كنرينا زدماني كلهم بتصحين خلينا of course بحسب كله قالات ويدم حركات بحنت تفضلوا أي تخليها ግን እዝነቶም ኣዝዮም ሓደሽቲ ኣብዛ ሃገር ብፍላይ ድማ ከም ትኽሉ ግዜ ዝብሎ ወላ ሓንቲ ሓገዝ ዘይብሎም ወላ ሓንቲ ቃላት ዘይፈልጡ ሰባት ቀንዲ ንዓኦም እዩ ካልኦት እውን ሓገዝ ኣለና ኢልና እንድሕር ኣሚንና እውን ክንሪኦ ንኽእል ኢና ስለዚ ምሳይ ፅንሑ ሰሰናዮ Hej, salam. Ursäkta, Greta? Det är trevligt att träffa dig. مساء مرحبا دسبليو. Hej då. Ciao. God morgon. كمي حديركا وي حديركي وي حديركو God eftermiddag. Kemi وعلكم. Det var länge sedan. نوح كوينو كابزين رهب. Jag kan inte tala svenska så bra. شورن ويقانقا شورن صبو غير ايكلني. Talar någon svenska här? شورن زارب ويزخ لالو دوبزي. Hur kommer jag till busstationen? بخمي ناب عند autobus خيد خل. Hur kommer jag till flygplatsen? بخمينا معرفة نفرتي وي ايربورت خيد خل. Gå till höger. Niemankid. Gå till vänster. Nitsagamkid. Där borta. Apti. Kör mig till tågstationen är ni snäll. نابندا بابور باوسدني توسدني قرب كبرت زلو يو ابزي اني سنال يد ما زسمع سيوتي كبري هيبكا باخبرت محتات مالتي تي اني سنال دول. Vad kostar det att åka taxi till Stockholm? بتاكسين av Stockholm كندي خفولو وي كندي واغو. Jag behöver din hjälp. حاجز كاي لينلو. Jag är vilse. تفعله. Jag har tappat bort min telefon. Telefonerat فعله. Jag är sjuk. حميمله. Jag är skadad. تاسله. Jag skadade min vänstra arm. أبتسجميت كرتسمي تاسله.
Jag behöver träffa en doktor. Jag behöver träffa en doktor. مس حكيم كرهب يدلين الله. Får jag låna din telefon? Får jag låna din telefon? Telefon كاتلك حندو تخل. Gör rent mitt rum är ni snäll. Gör rent mitt rum är ni snäll. كفلي باصيلي ويناتي روم باصيلي يزول تي اني سنيل كم تقدمنا زبلناو كبرت زلوون خون إنا نتكملو. Jag vill checka ut. Jag vill checka ut. كود صدلي وي check out كقبر دلي. كود صدلي. كاب هوتيل كون هل كمزي كتركبون كلا مفتح كاب هوتيل مالتي. Vad kostar den? Vad kostar den? Kan det vara Gazia? Det är för dyrt. Det är för dyrt. Det är för dyrt. بتعمي كور. Den vill jag inte ha. Den vill jag inte ha. زي Aidelione. Du lurade mig. Du lurade mig. Atalil Kani, Weidma Ashka Hani. Jag är intresserad att hyra din lägenhet. Jag är intresserad att hyra din lägenhet. Gezaha karriär delelo. Jag tar den. Jag tar den. Zia kostar. Jag behöver köpa en bil. Jag behöver köpa en bil. Hant makinak gazil lianillah. Jag behöver ha batterier. Jag behöver ha batterier. Batteriet till lianillah. Jag vill hyra en bil. Jag vill hyra en bil. Makinak karide lillahu. Jag ser henne ofta. Jag ser henne ofta. Katsal Yezriana. Jag var väldigt upptagen. Jag var väldigt upptagen. Azitet Hizenere. Way busy nere. Har du sovit? Har du sovit? Dekiska och dekiski då? Är mina kläder redan torra? Är mina kläder redan torra? Kidaunti drar du något så? Kidaunti drar du något så? Vad är något så då? Kan jag gömma mig här? Kan jag gömma mig här? Avzik حبا يخل då? Förtjänar jag det här? Förtjänar jag det här? إذا يقبعني ديو ويقبعني حتى يو. Vi kan sova här. Vi kan sova här. أبزك ندكس نخلينا. Jag har inget att skriva med. Jag har inget att skriva med. متحفية بالليل. Jag fick ett nytt jobb. Jag fick ett nytt jobb. حدش سرح رخيبة له. وي حدش سرح رخيبة. Jag dukar. Jag dukar. معدي يغمت ويدالو الله. معدي ويبيعتات أبطاولا يغمت الله. Jag hör ingenting. Jag hör ingenting. والحنتا يسمعنا نزلا. Jag tror att han är läkare. Jag tror att han är läkare. نسو حكيمي مسلني. Jag tror att hon kommer imorgon. Jag tror att hon kommer imorgon. نسات صباحك تمت مسلني. Kan du ringa mig imorgon? Kan du ringa mig imorgon? صباح رك الدولة اللي تخل ويتخيلي.
Jag ska jobba imorgon. Jag ska jobba imorgon. صباح كسرحه. Hur svårt skadad är du? Hur svårt skadad är du? كسب كندي كبيدي محسيتها. Jag har ont i hela kroppen. Jag har ont i hela kroppen. أبكل كلاتك أنزلني. Jag vill bo ensam. Jag vill bo ensam. نبينك غمت لله. Jag vill få frisk luft. Jag vill få frisk luft. Sorry, det fast kostar det lilla. Jag vill inte laga mat. Jag vill inte laga mat. مقبخ سرح إلى لهون الله. Sara vet var jag är. Sara vet var jag är. Sara أبيكم زله تفلت يا. Ursäkta, var ligger utgången? Ursäkta, var ligger utgången? يغريتها أبي زله موتي. Hon jobbar på banken. Hon jobbar på banken. نساء بانكات سرح. Han är arbetslös. Han är arbetslös. نسو سرح يبلون. Han bodde i ett dyrt hotell. Han bodde i ett dyrt hotell. نسو أو حد كبر هوتيل يعرفوا نيرو. Jag tror att jag gillar dig. Jag tror att jag gillar dig. فتيكا وفتيك كلهم اسلاني. Kom hit. Kom hit. نعا وينعي وينعو. نابزي مالتي. Vad är syftet med din resa? Vad är syftet med din resa? مغنيات مقشخة ومقشخي انتايو. Minns du mig? Minns du mig? تذكرني då? وتذكرني då? Jag måste vara lugn. Jag måste vara lugn. كهدأ لنا جدا. Vad betyder det? Vad betyder det? انتهي مالتي زي انتهي مالتي. Jag hatar matematik. Jag hatar matematik. قطعي ويد محساب يتسأل. Vi ses nästa vecka. Vi ses nästa vecka. زمت سومني الرحمنا. اوكي مبارنا لما انت نبره تمرتنا بزعبه اقدستي قالات كمون ملؤات حسابات اب كونفرزا خون ወይ ድማ اب ዝርርብ ዝሕግዙና 68 ዝኾኑ ዝተፈላለዩ ملؤات حساباتن ቃላትን ሪና ኣብ ዝመጽ ድማኒ ብኻልእ ዓይነት መደብ ክሳብ ንረኸብ ክሳብ ሽዑ ሰሰናይ የምንልኩም ኣብዚ ድማኒ ዝኾነ ሓገዝን ትምህርትን ረኺብና ለኹም ተስፋ እናገበርኩ ክሳብ ኣብ ዝመጽ ሰሙን ንረኸብ ሰሰናይ